Hej. Jag har inte lagt upp en video på rätt så länge. Men jag har inte en aning om vad fortsättningen ska så här, innehålla eller så. Och därför har det inte blivit någon ny video. Men jag ska försöka göra en idag och fortsätta på den imorgon. Och så här, alltså att den kommer typ upp om en vecka. Och sen har jag typ fått 10 prenumeranter och jag tänkte fira det med en giveaway. Och då så ska jag skriva 10 frågor i beskrivningen heter det. Och då så ska ni få svara på den. Och den som har alla rätt, eller mest rätt, den får välja ut en sak. Eller den får min e-mail. Och då så får den typ välja ut en sak den vill ha, så får jag skicka den till den personen. Men det får inte vara för dyrt och inte för stort. För stort heter det. Ja, i alla fall. Men ja, jag ska i alla fall försöka göra en ny video. Och sen så har jag skaffat glasögon. Det var inte bra. Eller inte bra. Ja, det är de här då. Så fula, så äckliga, så bra. Nej, de är rätt snygga enligt mig. Blåa inuti. Vata utanpå. Okej, jag sätter på mig någon gång. Alltså det är så här att jag är närsynt och ser bara de 40... Jag ser bara 40% utav de 100% jag ska se. Så det känns faktiskt rätt bra. Ja. Men det är så sjukt ont i bakom öronen så jag typ har inte dem. Men, ja, det var typ det jag ville säga. Ja, vad tror du det är? Ja, då taggar vi skolan om cirka en halvtimme. Nu ska jag bara. Ja, ni får det så bra. Hej då!